nu ska vi till Hell's Gate, eller till Naivasha. Åka båt och sådär. På helgerna brukar det anordnas resor, fast inte varje helg vi åker så långt. Så några gånger i månaden, två gånger i månaden kanske. Jag ser jättemycket fram emot att cykla genom Hell's Gate och gå i ravinen och sådär. Det ska bli kul. You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen and you can't do anything about it, right? Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on them. That's not what I was told. Then maybe you need a new lesson. Vi är vid Hell's Gate. Hell's Gate. Dumma. Jag och Claes och några andra ska klättra. Sen är det några som ska cykla på de här. Man kan kalla det cyklar. Jag vill inte göra det. Äventyret fortsätter. Nu. Och ja, vi ska titta på någon fika. Vi har fått lösa fel. Asante Sana är Masai-språk. Asante yes. Är på Kiswahili. Det gick skitbra. Jag var bäst. Alltså, naturligtvis. Och nu ska vi sätta upp tälten för att sedan supa oss fulla. Du vill inte lägga till någonting, Hugo? Nej. Jo, alltså. Det finns inga koppar där. Det finns lite djurliv. Vi har... Så, ett yellow fever acacia. Eller gula feber acacia. Det är gult. Man tror att man fick feber här. Kommer du på det? Så kommer sån här grej. Lite intressant. Ska man prata om skolan och sånt? Det är lite av Cornelis. Ja, vi sitter nu på Camp Cornelis här i Naivasha. Som ni ser, Naivashasjön här. Ja, och för blivande SSN-are och familj där hemma och för SSN-are där hemma på internatet så måste jag säga att det här är faktiskt the best spot. Och jag skulle säga att det här är topp tre ställena jag har varit på i Kenya hittills. Det är jättemysigt, det är jättebra mat och jag brukar inte gilla tälta, men det är faktiskt värt att tälta här. Man blir väckt av flodhästar och det är riktigt häftigt. Så att, ja.